Nu på söndag så sänder vi vårt Everwebinar Sköna söndag med många härliga artister och glitter och lite mys och pys inför nyårsfirandet. Men också härlig avslappning med meditation och förstås allt detta gör vi med tanke på att vi vill hjälpa. Vi hjälper äldreboenden, vi samlar in till gåvor till äldreboenden där många, många sitter ensamma och inte har möjlighet att träffas. Och då är det viktigt att vi kommer till dem. Så var med och stöd oss och ett riktigt gott nytt år.